Nu var det lära rydde det här som... På andra sidan. Så även om det här blev lite att hitta på. Så det var det uppaslipet. Före två punkter då. Kan man se hur svitsen han drar på plåten. Det är nästan 2-3 millimeter. Så nu låter man svalna så drar han ihop sig själv. I lugn. Som vi brukar säga, ingen stress här inte. Då har han nu svalnat och återgått till sitt ursprungliga ställe, om man säger så. Så det gäller bara att ta det lugnt och gilla läget liksom. Ja, då var han ju färdig punktad, va? Och när man går och svetsar så kan det ju dra sig lite, va? Men det är inga stora ålder att säga. Men vi ska prova den nya lufthammaren som jag byggde där. Nästa skoj. Då får man vänta bara så att man inte får så mycket. Nu kommer det utföra lite liv så att...
provar vi nästa hemmabygge. Here we go again. Det är lite småträck när jag ser den också. Men det ska vi råda bot på.
Det var lite färdiggåsat. Då ska det slipas lite grann. Ska vi se hur långt det tar att slipa en gåssvets igen. Man kan jämföra med mig-svett. Om man tittar på mina andra filmer så kan ni se hur mycket man slipar där. Då ska vi se hur långt den här svetsen är. Han är då. Den är 40 cm den här svetsen. Jag ska klä på mig lite skyddskläder. Sen ska jag slipa den, ska vi se hur långt det tar. Ja, det tog inte en minut ens. Klockan ändrar allt sig. Så att det är ju fördelen med gas eller tigsvets. Här gick det bra. Här har det ingenting heller här. Så att, det får man vara nöjd med. Lite grann där på den plåten som jag ska knacka upp lite grann. Det är mycket, mycket lite. Då är den färdig. Då går vi vidare med den jäkelen där. Försöker få rätt på det. Väldigt enkel anordning. Den är väldigt bra när man ska dra raka linjer från en katt. Som här till exempel. Om man har... Det borde vara mer avancerat än så när man gör någonting. En 1 mm plåt som är vikt över en tumstock. Jag ska göra fler sådana här ting, men då ska jag använda en stålskala så man kan ha den lite längre också när man drar. Kostnad cirka 0 kronor. Nu ska vi se om vi kan förvandla den raka plåten till bli en plåt som passar här. Följ med. Så, då var han ju uppe. Då heter det böjd. Och de är i stort sett identiska på bägge sidorna. Så att det känns som det är bara hopp. Då fortsätter vi och jobbar. Tän. Alltså tändstavar. Det kan man ha även till annat. Jag har det ibland när jag formar någonting. Alltså när jag ska hitta en form. Istället för att stå och klippa en massa papper och hålla på och klöda med det. Som jag ser här nu vill jag liksom ha den formen samma som där. Där är det. Samma som där vill jag ju ha den plåten samma där. Tän kan du ju bocka på det hållet, men du kan även bocka han på det hållet. Va? För den är så mjuk. Va? Så när jag lägger den där nu har jag bockat han lite grann. För att, alltså den går lite grann så ju hela fronten. Va? Sen ska den ju överbockas där, va? Så jag jämtar så. Där känns det ju jäkligt bra så. Man kan se det strecket där. Det hade varit ganska svårt att hitta det strecket annars att han ska vara lite böjd där så. Om man nu inte hade rätt tenet. Istället för att ställa med en massa papper och sånt skit och hålla på.
Detta tar 2 minuter med sånt tändstopp. Visa lite mer hands-on här. Till exempel här. Alltså, den är ju inte rak på något vis. Alltså, utan den är ju lite formad. Alltså, om man nu vill hitta den formen. Om man nu har tänd. Alltså. Så. Du har den formen då. Sen kan du göra den ännu mer noggrann i papper. Eller du vill göra den i plyfa. Eller i masinit, eller du gör den i krump och sträcken i en plåtbäck. Men du har den grova formen här. Den är rätt där. Du behöver inte stå här och klippa med papper och hålla på och chansa. Och så blir det inte bra. För du tar nytt papper och så hålla på. Utan 10 sekunder och så har du formen. Så, då var han färdig i toppen och tid på att skära. Man får ju även visa när det inte går så bra alltid. Jag tyckte det såg så bra ut, men då är jag rota i det, så mer rost där sedan. Ja, herre Jesus. Så det får bli 4 mil. Så det får bli en lapp till där. Så. Jag står inte och gör den så stor, det gör jag inte. Den är fin här uppe. Lägger jag en lapp där och så blir det säkert super. Men sånt händer ibland. Även för ja, som har upp på lite. Det var den biten färdigsvetsad. Nu är jag inte riktad nu. Det skriker lite mitt plåtslag i hjärtat, men jag lägger i en bit där. Jag får leva med det. Hade jag varit lite smart ska jag gjort gärna hit, men nu skiter vi det.
hemmagjord fil. Eller en släpper riktskägg är en fil. Trilla på plats. Det är ju lite riktningsarbete när man gåsvetsar, men i sin tur så är det inte mycket slipande. Lite där bara, men det kan jag slå ut lite och slipa lite till. Så att... Så, det var svetsprimer på plats. Det närmade sig drastiskt. Till rojalet på bordet. Men drar fram en satans massa verktyg för att man tycker om att göra så mycket. Så det är till och med när vi fortsätter på nästa steg i renoveringen. Voilà! Så ska det vara! Ska det borras för punktsvetsningen. Då var den klar för att svitsa på plats. Rostprimer även på baksidan så att det blir lite seriöst. Så hålen med en pinfräs från svetsprimer. Det är bra rent där för att man bränner ändå, när du svetsar så bränner du ändå bort svetsprimer, så behöver du inte ha den som står och jäklas med. Så, det var den på plats. Lite slipning och sen är det tid för att göra, sätta motrarna till och spänna, där man spänner ihop skärmen i fronten. Ja, givetvis hade jag ju tagit med mina M8-motrar till jobbet. Så att, men det finns i den andra filmen om frontrenoveringen. Denna här är ju mer att jag visar hela processen ifrån liksom, i en film. Hur man kan göra om man vill. Men den är så gott som färdig. Det är bara... motrar i, skära väck för styrning och så göra den lilla biten där längst ner. Men den tar vi inte filma. Missen. Ja, det var fronten så gott som färdig. Lite smått som jag sa här. Att jag saknar lite motrar och lite så som jag ska svetsa dit. Jag vill passa på att tacka alla som skrev i mitt 3000 följarinlägg. Jag tackar, jag är väldigt stolt och glad över att så många gillar det. Så att,
Det här blir hela processen, hur det går till, eller hur man kan göra om man vill renovera en front. Många tycker kanske att kasta skitet och köpa en annan va, som är bättre än att hålla på så här. Va. Men för min del är det en hobby och ska jag bara handla kan jag bara stänga verkstaden. Så att jag renoverar för jag tycker det är jävligt skoj. Och jag tycker det är väldigt, väldigt skoj att visa andra hur man kan göra om man vill pyssla med plåt på hobbynivå. Jag vill också säga det, om ni får förra år och börjar gasfitsa och ni har aldrig gjort det innan. Det är viktigt detta. Så ni inte gasfitsar där ni inte får in ett anhåll bakom. Ni måste kunna få in ett anhåll bakom. Man kan liksom inte gå på byta en skärmkant av bak och sätta sig gasfitsa den. För då kan hela bilen gå på som en, ja, vad man ska kalla det för, dragspel. Va? Det är viktigt att man har det klart för sig att man måste kunna finna ett anhåll och kunna rikta när man ska gasfitsa. Samma där, man måste vara supernoga med att få det noll glipa. För just, får du lite grann glipa så säckar plåten direkt. Eller, ja. Och det slår sig runt om också. Va? Så att, det vill jag säga om ni vill lära er gasfitsa så. Va? Välj era moment när ni gör det. Du ser här som jag håller på med lite sånt smått. Det är mest för att det är roligt. Byter jag en skärmkant så är det alltid migen. Och sen är det tenn även på svetsen. Man kan också spackla. Det är valfritt. Men det var klart för denna gången. Ha en fin fredag. Eller en riktigt trevlig helg ska jag säga. Hej då!